Vi känner bäst igen Cameron som karaktärerna Luke, Connor och Carlos i Descendants. Här är fem fakta som vill känna Cameron ännu bättre. 1. Cameron föddes i Los Angeles den 28 maj 1999 och hans stjärntecken är tvillingarna. 2. Camerons favoritsport är basket. En poäng till så vinner vi äntligen. 3. Cameron började som dansare och vi har sett honom som bakgrundsdansare i Shake It Up. Och lycka till Charlie. Hörru, har du glömt bort mig? 4. Camerons favorit Disneyprinsessa är Mulan. 5. Camerons favoritmat är en typ av flingor. Du kan se mer av Cameron på Disney Channel.